kroppskultur i en viktig sträckmatch mot Lundagård. Sofia Nyström till Jenny Alm och 1-0 till kroppskultur. Men det var Lundagård som styrde i början. Maja Eriksson och 4-2 till gästerna. Lundagård fortsatte. Vanessa Tellemark ökar på till 5-2. Men sen kom kroppskultur igång. Jenny Alm till Sofia Nyström som reducerar till 3-5. Kroppskultur. Caroline Jönsson, ny målvakt, till Charlotte Brandt, Jenny Alm, Sofia Nyström och reducering 4-5. Lundagård, men Caroline Jönsson räddar igen. Och även den bollen tar Caroline. Snabbt inkast till Elin Enhörning och det är kvitterat. Och Caroline Jönsson fortsatte att briljera i hemmamålet. Lundagård fick allt svårare. Även det skottet klarar Caroline. Lundagård igen, men en enkel räddning för Caroline. Snabbt inkast till Sofia Nyström, Charlotte Brandt. Sofia får tillbaka, fintar och sätter dit 8-6. Straff för Lundagård. Men även den klarar Caroline. Och den ser vi en gång till. Charlotte Brandt till Jenny Alm som hoppar upp och sätter dit 9-6. Och Kropps bara fortsatte. Rebecka Sandberg ökar på till 11-7. Och Caroline Jönsson fortsatte att briljera i hemmamålet. Inkast, Jenny Alm, Rebecka Sandberg och så ut på kanten till Matilda Jorfors och det är 12-7. Över till andra halvlek, ställningen 21-18 till kroppskultur. Johanna Söderqvist ökar på till 22-18. Och Caroline Jönsson fortsatte. Men så kom Lundagård igång. Jennifer Jönsson reducerar 22-19. Och anfallet efter Ebba Engdahl 22-20. Och så Vanessa Tellenmark 22-21. Bara ett måls skillnad nu. När Sofia Nyström hoppar upp sätter dit 23-21. Straff för Lundagård. Chans att komma närmare. Men den tar Caroline också. Och den ser vi en gång till. Istället är det Kropp som kommer in kontring. Jenny Alm till Rebecka Sandberg. Och det är 24-21. Rebecka Sandberg igen. Frida Wennhage. Och då kommer Sofia Nyström störtande. Sätter dit 25-21. Jenny Alm. Och ut till Frida Wennhage som gör 26-21. Och nu är det bara sekunder kvar av matchen. Kroppskultur har brutit förlusttrenden. Och där går slutsignalen. Äntligen en seger. Det måste vara en härlig debut. Mm. Ja, jo, det var skoj. I början så släppte du in rätt mycket men sen stängde du till. Vad blev skillnaden? Nej, men vi fick väl till lite bättre i försvaret. Sen kom jag väl lite, fick tag i några bollar och kom in i matchen. Hur känns det att komma in som debut så här och bli matchens lirare? Nej, men det är ju klart att det är skoj. Jag har ju ingen press på mig. Alltså, jag kommer att inte spelat på ett tag. Så att, hur fick du kontakt med Kropps? De ringde mig. Och då tvekade du inte? Jo, lite först. Jag ville ju veta vad jag får ut av det, om man säger så. Hur tycker du den här matchen var för dig? Det var roligt, lite speciellt att bli inkastad i ett lag som man inte spelat med innan och svårt lite i början innan man vet hur försvaret är och så. Vad har du för målvaktserfarenhet tidigare?
Ja, jag har spelat sedan jag var 6 år i Lundagård, i min modersklubb. Och sen så har jag spelat i Lugi och Sävehof. Ja, så då kände du Lundagård ganska väl? Ja, inte alla. De flesta är väl lite yngre än mig, men en del. Mina 2 bästa kompisar spelar ju i laget. Så det var lite speciellt. Grattis till seger direkt. Ja, tack för det. Tack. Hur mycket följde de dina instruktioner nu då? Jag tycker jag har fått, på så här kort tid som vi har haft, så har jag fått jättebra respons på det vi har pratat om och det som är viktigt. Alla kan ju se att vi blev väldigt trötta i slutet av matchen och där behöver vi ju lägga in en stöt och jobba med lite löpning och sånt här. Men jag tycker det som vi har pratat om, tjejerna håller sig riktigt bra till det och det känns bra. Det var ett mycket mer aggressivt försvarsspel. Ja, det är väl kanske det som jag står för lite grann och det är klart att man vinner väl sällan jämna handbollsmatcher på att man har det mest fantastiska uppställda anfallsspelet, utan det avgörs ofta med försvarsspel och därav får vi en bra målvakt och därav får vi en 6-7 kontringar som blir vitala för matchens utgång. Vad förändrar du mer? Vad är det mer du har satsat på under de här 10 dagarna? Det är ju, vad ska man säga, det är att skapa en enkelhet och ge varje enskild spelare uppgifter, alltså enkla uppgifter så att de inte behöver för många saker i huvudet utan kan koncentrera sig på att fightas och kan koncentrera sig på enkla ting. Och jag tycker jag har fått ganska bra respons, men jag hoppas att det kan bli ännu bättre. De kröp lite närmare här på slutet, då blev det lite obehagligt. Jag tycker inte det är obehagligt. Jag trivs väldigt bra när det är så, för det är det den här sporten går ut på. Det ska vara jämnt och spännande och så får man vinna till slut, det är ju perfekt. Så att, nej, det känns bara bra.